Oj. Hej gubben. David, kan du prata med pappa? Hej. Hej. Kuckeliku. Han börjar bli trött i nacken här. Han har suttit länge. Tjoho. Hej. Hej. Hej gubben. Hej hej. Alltså, det säger du. Jaha, du säger det. Tycker du det är bra träning idag? Ja, du är duktig. Ja, du är jätteduktig. Ja, ja det är du. Du är jätteduktig. Du härmar mamma. Hon säger Ja. Kuckeliku. Honey. Kuckeliku. Titta vovve. Puss, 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 puss. Så Cindy, bra. Bra. Hej vovve. Hej Snutte. Ja, fin vovve va.